ni som tjener på krig, på at människor dör, ni som tillverkar vapnen som slår ihjäl och förstör, ni som säljer gevären och kanonerna med. Ah, jag vet var ni finns, och jag vet vem ni är. Ah, ni sitter bakom skrivbordet, eleganta kvarter, och ni leker med världen som om världen var er. Sen är det alltid någon annan.